Välkomna att fira högmässa här i Karlstad domkyrka idag. Idag heter söndagen fjärde söndagen efter påsktiden och temat är Vägen till livet. Vi säger välkommen till er som är här och välkomna ni som tittar hemma på dator och TV. Vi följer tredje årgångens läsningar. Och de finns på sidan 1428 till 1429 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt och den går till skattkistan. Och till skattkistan i Karlstad är alla barnfamiljer varmt välkomna för att hämta kläder när det fattas hemma i garderoben och pengarna tryter. Man kan se mer information på Facebook om man är intresserad av det här. Kollekten till skattkistan, den kan ni swisha här eller nu eller senare och även lämna kontanter i korgar vid utgångarna. Vi har också ett enkelt kyrkkaffe efter gudstjänsten vid utgången. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i handen och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ta emot en välsignelse lägger höger hand på vänster axel som ett tecken till prästen. Idag är det en liten speciell gudstjänst för vi har en gästpredikant ifrån Danmark här. Hon heter Anja Vårsø Reift och hon är sognepräst i Hillerød i Danmark. Och hon är här i stan nu inför morgondagens dansmässa som vi ska ha här i domkyrkan. Och vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och så vill Eniken säga några ord. Tack. Det blir också lite speciellt med musiken idag. Vi har besök av en grupp ukrainare som sjunger för er idag. Och jag ville bara berätta lite hur det kommer sig att det är just en grupp ukrainare. Det är inte en grupp från Ukraina som är ute på turné, utan det är faktiskt flyktingar från kriget som har hamnat här i Karlstad. Och jag är jätteglad för att vi har kunnat samlas och bilda en liten grupp för att sjunga för er. Så det hör ni så småningom. Vi kommer sjunga lite på latin och på ukrainska. Så har ni inte hört det språket förr så kommer ni höra det idag. Och dagen till ära så har vi på oss även ukrainska folkliga dräkter eller blusar. Så att ni som är handarbetsintresserade kan väl titta närmare på oss sen, om ni har lust. Välkomna! Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn, amen. Då får vi lyssna på klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. En rubrik som den idag, Vägen till livet. Den kan få oss att tänka på olika vägar. Kanske en slingrig skogsväg eller en bred motorväg. Oavsett vägar som leder till ett mål långt där framme. Men vägen till livet handlar inte om det. Vägen till livet går genom hjärtat. Mycket närmare än vi tror. Jesus vill visa oss den vägen. Och få oss att öppna oss för de möjligheter som finns så nära. Vid nattvardens bord där vi samlas idag finns plats för oss, var och en. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Och Gud omsluter oss på alla sidor, känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Det är vägen han visar. Och i frimodighet får vi därför möta Gud i vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Yeah.
Du evigt strålande morgonsol, ge oss mod och kärlek. Herre, förbarma dig. Du levande väg till livet, ge oss tro och vishet. Kristus, ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Då ska jag läsa dagens bön som lyder: Gud vår fader, du som ger oss den glädje som ingen kan ta ifrån oss och är källan till vår lovsång, för oss på dina vägar till det mål som du har lovat oss, och lär oss att älska varandra genom Jesus Kristus. Amen. Och då läser vi ur den andra Moseboken, verserna kapitel 13, verserna 20-22. Då efter att israeliterna då har flytt slaveriet i Egypten och vandrar nu i öknen till Israel. Israeliterna bröt upp från Sukkot och slog läger i Etam vid randen av öknen. Om dagen gick Herren framför dem i en målpelare för att visa dem vägen, och om natten gick han i en eldpelare för att lysa dem. Så kunde de vandra både dag och natt. Målpelaren gick ständigt framför dem om dagen och eldpelaren om natten. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Paulus och Silas besök i Thessalonike blev dramatiskt. Det resulterade i upplopp. Men många kom till tro och så grundades en församling i Thessalonike. Paulus skriver sitt första brev till församlingen kort därefter. Idag läser vi en del av detta brev från första Thessalonikebrevet, kapitel 5, verserna 9-11. Gud har inte bestämt oss till att bli offer för vreden, utan till att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus, som har dött för oss för att vi ska leva tillsammans med honom, vare sig vi nu är vakna eller sover. Därför ska ni trösta och bygga upp varandra så som ni ju också gör. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. När Judas hade gått sa Jesus: "Nu har människosonen förhärligats och Gud har förhärligats i honom. Är nu Gud förhärligad i honom, ska Gud också förhärliga honom i sig. Och han ska snart förhärliga honom. Ännu en kort tid är jag hos er, mina barn. Ni kommer att söka efter mig, och jag säger nu till er vad jag sa till judarna: dit jag går kan ni inte komma. Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar
om ni visar varandra kärlek. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Tack för invitationen att predika i denna vackra kyrka. Jag ska försöka att prata skandinavisk, som vi säger. Så jag hoppas att ni kan förstå mig. I dagens text, evangeliet, får vi ett nytt bud. Att älska varandra. Det är den vägen till livet som Jesus anvisar för oss. Men man kan undra sig, varför är detta ett nytt bud? Har människor inte förut älskat varandra? Jag tänker att måske är budet nytt, för det alltid är nytt för oss varje dag. Varje dag måste vi påminnas om detta bud. Och så är det alltid nytt, varje morgon. Det är så enkelt, men det är inte lätt. I våra egna liv kommer vi ofta till korta när det handlar om att älska. Och tittar vi ut i världen så är det detsamma. Så hur finner vi den vägen till livet var vi kan älska varandra? Kan Gud visa oss vägen? Och hur visar han oss vägen? Vi kan titta på den text i det gamla testamentet som vi hörde. Var Gud leder israeliterna genom örkenen. Här hör vi att Herren går om dagen framför dem i en molnpelare och om natten i en eldpelare för att visa dem vägen. Molnpelaren och eldpelaren berättar att Gud använder både ljus och mörka till att visa vägen. Molnpelaren, ja, den är ju ett mörka om dagen. Denna pelare, den heter på hebraiska en amut. Den kommer av ett verbum som betyder att stå. Så man kan säga att pelaren som visar vägen representerar Guds närvaro i världen som det visar sig låträtt stående. Härifrån sträcker Gud sig ned på jorden mot oss uppifrån. Och vi kan gå samma vägen, sträcka oss uppåt mot Guds närvar här på jorden. I synagogen där är en amut, det ställe varifrån man läser bönen, var bönen med sina ord skapar en pelare mellan jord och himmel. Och så kan vi också göra med vår bön, skapa denna pelare mellan jord och himmel.
Men vad som är viktigt i denna text från andra Moseboken är att Guds närvaro visar sig för israeliterna både som ljus och som mörka. Och detta kan invitera oss till att överväga ett holistiskt perspektiv på dessa två motsatser, ljus och mörka. Ett perspektiv där giver plats till båda. Guds vakledning kan visa sig inte bara som ett ljus i mörkret. Även vi gillar det mest när det är så. Men Guds vägledning är inte bara en eldpelare. Hans vägledning kan också vara ett mörka i ljuset, moltpelaren om dagen. Mörke och ljus, ja, vi kan förstå dem som två motsatt rättade poler där tillsammans skapar den energi med vilken Gud driver oss framåt mot målet att älska varandra. Men det är klart att ljuset är målet för oss. Jesus är världens ljus. Men Jesus förstår också att möta mörket. Ja, han är en mästare i att träffas med mörket. Vi såg det förut i texten, var Jesus möter djävulen som går in i Judas. Judas som ska förråda Jesus. Här i skärtorsdags måltid träffas ljus och mörka. Och Jesus, han säger till Judas. Han har en fantastisk replik där, Jesus, och det är från den danska bibeln. Han säger: vad du än gör, gör det strax. Jesus kämpar inte emot, han springer inte från mörkret. Han tillåter mörkret att spela sin roll. Han vet att detta tätte och djupa mörke som han ska få möta vill aktivera eldpelaren. Bringa ham in i ljuset. Styrka ljuset och göra det så starkt att det kan lysa till uppståndelsen. Så starkt att det kan lysa för hela världen och lysa ända för oss idag. Men först må han frivilligt se in i mörket. Acceptera att mörket ska visa vägen. Och vi känner igen det från vårt eget liv. Här är det inte bara ljuset som visar vägen och driver oss framåt. Ofta är det mörket och krisen där för oss vidare i livet med stora steg. Och vi kan lära av Jesus och hans replik. När vi ser mörket komma när, inte bara att springa, men säga: vad du än gör, gör det strax. Och se det som molnpelaren, mörket, där går föran oss och är en del av Guds vägledning. Om vi ska finna Jerusalem, finna fridens ställe innan i oss, där måste vi ha modet att se direkt in i mörket. Och vi kan göra det tryggt då vi vet att Jesus är med oss. Så i vårt liv, på vår väg till livet, där dansar ljus och mörka alltid tillsammans för att lära oss det bud som är nytt varje dag, att vi ska älska varandra. Amen.
Låt oss då stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta igen. Det står i agendan att vi under nästa psalm samlar in kollekt. Men ni vet nu att ni kan lämna kontanter vid utgången om ni vill lämna det. Annars får ni gärna swisha till skattkistan som då hjälper familjer som behöver stöd med kläder och sådana saker. Passa på att tacka också för körsången och för predikan. Fint att få känna att vi är kyrka tillsammans. Vi sjunger psalmen 198. Gud, du som är liv och framtid, vi söker oss mot ditt ljus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi bär fram vår värld till dig med alla utmaningar som vi står inför. Hjälp oss att se var livet och ljuset finns i all förändring som sker i världen. Folkgrupper som ska leva tillsammans, miljön som ska leva, pengar och maten som ska räcka till alla. Gud, visa var vägen till livet går. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, som kyrka och församling har vi så många möjligheter.
Hjälp oss att välja det som är gott, så att vi går på vägen mot livet. Bevara oss för att försöka göra och hinna allt. Vi ber om hjälp att leva det vi tror på. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss att följa Jesus i allt, i tanke, ord och handling. Ge oss förmåga att i livets stora och små vägval gå mot ljuset, glädjen och livet. Inför dig bär vi fram alla som står i svåra vägval och ber om din kraft och din ledning. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi kommer i bön för vår församling. Särskilt ber vi för dem som har blivit döpta. Alicia, Oliver, Love. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Tack Gud för kärlek och gemenskap mellan människor. Idag ber vi för Johan och Tove som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Marianne Furuberg, avliden i en ålder av 63 år, 8 månader och 24 dagar. Karin Anna Maria Harborn, 93 år, 6 månader och 2 dagar. Jan Olof Esbjörn Larsson, 91 år och 3 dagar. Tack för vad de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som inte låter din trohet mot oss rubbas om än höjderna vacklar och bergen rubbas. I Jesu namn. Amen.
för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är värd vårt tack och lov. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du uppväckt från det döda, också fött oss på nytt till ett levande hopp. Det gamla är nu förgånget, den fallna skapelsen återlöst, och livet har trätt fram på nytt i honom. Därför strålar hela världen i påskens glädje, och därför sjunger vi din ära och förkunnar ditt lov utan ände. Ja, helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och till dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Och särskilt vill vi be för den världsvida kyrkan. Och i den Borgogemenskapen ber vi idag för Church of England, Diocese of Southwark, biskop Christopher Chesham, biskop Rosemary Mallet och biskop Caraway Dorgu, och för den norska kyrkan Bergvin Stift, biskop Halvor Nordhaug. Tack att vi får vara ditt tecken i världen. Din är äran och härligheten från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat.
Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Guds frid. Då är ni välkomna fram, för allt är tillrätt. Oh,
Vi har nu tagit emot Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Livets Gud, vi lovar dig med hela din kyrka för din sons uppståndelse från de döda. Tack för påskens glädje och för att du i den heliga nattvarden ger oss del av det liv som aldrig dör. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Låt oss ta emot Guds välsignelse. Du kan stå här längre. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren lade sitt ansikt lyse över dig och vara dig nådig. Herren lyfte sitt ansikt mot dig och give dig fred. Amen. Låt oss gå i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.